App, Lasse. Va? Det är ju min kaka. Din? Vadå? Förresten, vad sa du? App? Ja, app. App. Det säger de ju på tv. Ladda ner vår app. Ja, app med telefonen, ja. Är det på telefonen? Har jag det med? Det är ju det de ikonerna du ser i olika färger på din telefon. Är det alla de här små? Ja. Det är ju som en komprimerad hemsida som är anpassad efter telefonen. Ja, det är därför jag kommer direkt dit när jag trycker där. Ja, kommer jag till den sidan. Precis. Du, då har du lärt mig något om appar. Ja. Nu ska jag lära dig något om app i och med. App, lapp, sa att du slapp. Den blev min. Ja. Thank you.